För ögonblicket fanns ingen säkrare plats än hennes klädlås. Jag tänkte att vi kunde pusta ut ett tag där inne. Men knappt en minut senare fick madame en ny besökare anmäld. Och jag hajade till när jag hörde namnet. Överste Spons, polischefen. Nej, nu en del dagar är allting som förgjort. Madame, polischefen får absolut inte se oss här. Åh, mamma mia. Vad gör vi nu då? Ja, kom på någonting, madame. Kom på någonting, det är illa kvick. Åh, ja, jag vet precis. Ja. Där, bakom draperiet förstås. Bland kläderna. Så ja, in bakom kläderna nu. Och tysta som små möss nu. Jag drar för draperiet igen. Irma! Släpp in honom. Madam, det är en stor ära för mig att personligen få hylla den italienska nektergalen. Sitt ner, kära översten. Allt för vänligt, madam. Förlåt, jag satte mig visst på en sjöofficersmässa. Tusan också, min mössa. Ja, det är tenorens mössa i Madame Butterfly. Han glömde den bestämt här igår. Men ta av rocken för all del. Så gärna, madame. Irma, ta här överstens rock, är du snäll. Hämta champagne också, Irma. Översten, ta väl ett litet glas med mig. Ja, ska jag vara uppriktig, madame, så är jag här i tjänsten. Mitt folk söker två utländska spioner och de lär finnas här på operan. Spioner? Vi, inte klokt. Tyst, kapten. Åh, så vansinnigt spännande, översten. Får jag höra? Skål. För er framgång, madame. Alltså, vår säkerhetstjänst har lyckats, inbjuda en utländsk vetenskapsman. Han har gjort en uppfinning som ger oss världsherravälde. Storartat. Ja, just nu hänger allt på om professorn kan förmås att lämna ifrån sig formeln. Han är nämligen orolig för att hans uppfinning kan komma att användas i krigiska syften. Vetenskapsmän är så världsfrånvända. Det är en gammal erfarenhet. Ja, vi håller just på och ändrar på den saken. I Buckingfortet oss emellan. Och där blir han sittande tills vi får formen. Imorgon kan han välja. Antingen säger han oss allt och då får han gå. Jag har redan frigivningsorden klar i fickan. Eller också tiger han och då blir det inte särskilt trevligt för honom. Men om ni nu får formeln och han sedan berättar där hemma. Jag har förutsett allt. Innan han går måste han förklara inför två Röda Korsdelegater att han kom frivilligt till Bordurien. Deras passersedlar har jag redan här i fickan.